Så, nu ska vi löslongera. Jag hostar lite först bara. Malte, stanna där. Nu vill vi se hur detta går till då. Först ska man stänga runt ridbanan här då. Oj så, det var ett grönt grässtrå det här. Det kan vi äta. Det ska nog gå bra. Hoppas vi. Hon har inga skor på sig utan är barfota. Och nu ska mamma släppa iväg henne där. Ska vi se om mamma klarar att styra henne något. Det var grönt gräs. Då blir det inte så mycket styrt. Ska jag beta först då? Nu! Jag får motionera lite. Det var mest betare. Nu blir det lite trav utav galoppen. Så nu var det lite galopp. Ska det travas? Vi ser nu. Hon var med för att beta, för att motionera. Ja, nu ser jag du upp i trav. Ja, ska vi hålla igång. Bra trav. Ja. Men hon kan ju inte stanna här varje gång. Så, här kom traven lite lätt. Hur är det med ordningen här? Har du någon ordning på din häst? Där också. Det är lite för stor bana. Ja, det är klart det är lättare än ramp här, det är det ju. Malte! Kom tillbaks! Så, den... Nej, nu gick hon upp i galopp. Det var inte meningen. Ja, jo. Malte! Ja.
Ja, bra. Hon får henne att skritta när hon ska... Nu gick det upp i galopp. Ja, i det hörnet, för där nådde hon gräset där med. Var lättare när Jannica var med? Ja, man ska vara två när man löslångskenar, menar du? Ja, men då skulle vi ju stängt då halva banan då. Ja, håll nu igång traven där nere i hörnet. Med ljud, med röstkommando. Där. Galopp. Galopp. Nähä. Safira, rör på dig. Fläsket hänger. Vilande muskelmassa. Ja, jag tänkte mer på att du skulle röra på dig. Nu ska vi se, nu zoomar jag ut när jag skulle zooma in det. Nu var det trav när det skulle vara galopp. Ja. Ja. Det gick och stannade på röstkommando. Även om det tog en stund. Nu är kajerna igång också. Ja, så fortsätter det så här en kvart till och då orkar jag inte hålla kameran längre. Roligare än så här blev det inte.